Hei, jag har just använt den här videokameran till att se hur jag ser ut med eller utan make. Och nu har jag tvättat bort den med maken. Och jag märker att det är bra att kolla själv hur sånt fungerar och inte alltid lita på vad andra säger om hur ens make ser ut. Jag använde alltid för mycket rouge när jag gick i gymnasiet. Jag har senare efter det lärt mig att det är bättre att ha liksom mindre av det goda.